Hej och välkomna ska ni vara. Idag tänkte vi skulle besöka Tegnértornet. Men innan vi kommer dit så har vi en brant backe upp. Och det är inte bara det lilla vi ser, utan det kommer att vara så ganska långt. Men det går nog bra. Längs med stigen upp till tornet finner man diverse uppsatta skyltar med olika deviser och citat som man kan läsa. Hur går på dass? Nej. Är det någon hemma? Nej! Hej, här då går jag igen. Nu när vi befinner oss uppe på toppen så kan man se fyra landskap uppifrån. Man kan se Småland, man kan se Närke och Östergötland och Västra Götaland. Det är helt otroligt. Och vilken utsikt dessutom. Wow! Ja, vi har precis varit uppe vid Tegnértornet och tittat. Och vilken fantastisk utsikt det var. Man kan se på flera landskap samtidigt. Och jag kan verkligen varmt rekommendera att ni åker hit och kollar. För det är verkligen värt resan, kan jag säga. Mm. Och gillar du den här, eller tycker du om den här videon, så kan du gilla den. Och sen kan du prenumerera på vår kanal. Och sen kan du även kommentera nedan om det är något ställe du vill vi ska åka till och dokumentera härnäst. Så ha det bra tills vi ses nästa gång nu. Ha det bra. Hej då.